Ja, det är dags för Riksbanken med Erik Thedéen i spetsen att lämna räntebesked. Och med oss för att prata mer inför och om det så har vi Susanne Spector från Danske Bank. Välkommen. Tack. 13 av 22 ekonomer ser ju oförändrad ränta inför, enligt Bloomberg. Resterande tror ju på en sänkning. Är det vanligt att ekonomer är så här pass splittrade inför ett räntebesked? Nej, men det är ovanligt att det är så här spretigt. Och tittar man på marknadens prissättning så låg det 9 punkter när jag gick hit. Alltså ungefär 35% sannolikhet för en sänkning idag. Och det visar ju att Riksbanken har ett svårt läge. Och kanske att Riksbanken själva inte riktigt vet vad de ska göra. Och har ju guidat mindre än vad man brukar. Om man tänker sig förra året så var det ju tydligt att vi ska sänka på det mötet. Eller vi ser liksom, det var en betydligt tydligare guidning. Medan nu har man hållit det medvetet öppet. Men då skapar den här osäkerheten bland bedömare. Och ni förväntar ju samtidigt en oförändrad ränta här på 2%. Varför? Inflationen är för hög. Målvariabeln är på 3,2. Räknar man bort skatterna så är faktiskt inflationen på 3,5. Och framförallt har ju trenden också varit rakt stigande det här året. Och i prognos ska det vika ner. Men prognoser är osäkra. Och jag tycker att Riksbanken borde vänta in och se att den här trenden som har varit ganska bekymmersam faktiskt bryts. Och att gör man det så kan man sänka räntan sen i november om allting blir som vi tror. Men vi har blivit överraskade gång på gång i år. Och du tror fortsatt att dörren står på glänt inför november då? Ja, men Riksbanken har ju varit tydliga med att man är mer orolig för svag konjunktur än hög inflation på sikt. Så givet hur Riksbanken har kommunicerat så tror vi att dörren står fortsatt öppen. Och vi tror egentligen att man håller dörren lika öppen som man gjorde vid de tidigare mötena. Men det blir spännande att se om den öppnas mer eller om den skjuts lite mer på glänt. Och inflationen är precis som du säger fortsatt hög. Den är som sagt runt 3%. Och det här är då över Riksbankens mål som är 2%, precis som vi säger. Är det ett stort problem skulle du säga för Riksbanken? Jag tycker att Riksbanken skulle ta den höga inflationen på större allvar. Jag tycker att det är oroväckande och det är inte bara nivån utan det är också att vi har blivit överraskade på uppsidan. Alltså inflationen har blivit högre än vad vi har trott vid flera tillfällen i år. Och att alla överraskningar har legat på uppsidan säger ändå någonting om inflationstrycket i ekonomin. Och det finns en del saker man kan räkna bort. Det finns korgeffekter och det finns en del sommarinflation. Men det är inte förklaringen till varför inflationen är högre än vad Riksbanken trodde i juni. Och som sagt, om man räknar bort det så bör man ju också lägga till då skatteförändringarna som faktiskt sänker inflationen. Men det hör man inte så mycket prata om. Och hur tror du att höstbudgeten, gårdagens, hur tror du att den påverkar och kan inverka mot lägre och bidra till lägre inflation? Ja, men finanspolitiken tar ju större roll och det är ju på ett sätt bra när penningpolitiken borde vara bakbunden av den här högre inflationen. Inflationen kommer bli lägre därför att matmomsen sänks. Det är också lägre maxtaxa och lägre elskatt. Och med fullt genomslag så kommer det där sänka inflationen med ungefär 1 procentenhet från april. Samtidigt så och vi har lagt in det också, men samtidigt är inflation ett makrofenomen. Så om priser på vissa varor blir lägre så kommer andra företag ha lättare att höja priserna. Så egentligen så tror jag att vi ändå får lite mer inflation än vad som ligger i prognoserna. Och om hushållen får mer framtidstro, mer pengar i plånboken så finns det en hel del branscher där lönsamheten är pressad där man behöver ta igen det. Och om vi kikar på gårdagens budgetproposition, tror du att den kan ha haft inverkan på hur Riksbanken väljer att agera idag? Både och. Den är ju mer expansiv än vad Riksbanken hade räknat med. Den bör ge hushållen lite mer framtidstro, minskar trycket på Riksbanken. Men jag tänker kombinationen av budgeten som är mer expansiv och att data faktiskt har kommit in klart bättre sedan deras augustimöte. Det gör ju att den här omedelbara stressen att vi måste agera här och nu och därför kanske bortse från inflationen. Där tycker jag att det borde ha tiltat över att man har råd att ha mer tålamod och få bekräftelse på att det inte kommer nya överraskningar som ju då skulle kunna stöka till det rätt rejält om inflationen stiger ytterligare från de här nivåerna. Och vi ska kika här alldeles strax för jag tror att den närmar sig. Det kan poppa upp precis när som helst att det kommer ett besked. Än så länge så ser inte jag i alla fall att det kommer något. Har du några andra reflektioner? Tror du att det hjälper? Det vill säga, kommer det få fart på ekonomin hela budgetpropositionen, de här 80 miljarderna?
Det är svårt att säga. Det var en expansiv budget förra året också. Men jag tror ändå, nu ska vi se, Riksbanken sänker räntan. Men jag tror ändå att den stora budgeten i kombination med att återhämtningen faktiskt pågår, att det ändå kommer ge bättre tillväxttal nästa år. Då ska vi se vad Riksbanken säger också. Hur går dina initiala tankar kring att man faktiskt sänker istället för så som jag låter dig läsa lite i lugn och ro. Men då ska vi se, då har vi 1,75 som sagt istället för dagens 2 som vi hade fram till idag. Exakt, men Riksbanken sänker och sen har de en platt räntebana, så de säger att vi gör en sänkning nu och nu är vi klara. Nu kommer det inga fler räntesänkningar. Och kanske så om man då är så trygg som Riksbanken har varit i sin prognos att de tycker det finns inget skäl att vänta till november. Tycker fortfarande att det finns risker kvar. Ska man se på deras inflationsprognos så har de lagt in ett stort genomslag från politiken. Och man ser också, om man tittar i detaljerna, att de har också lagt tillbaka matmomsen då 2028. Så då får man en inflation som är klart högre. Och de ser ju en svagare konjunktur trots den här räntesänkningen då, om man tittar på till exempel arbetslöshetsprognosen. Men ja, det gäller då att de får rätt. Ja, tror du att de har varit eniga i direktionen? Vi ser, här står det faktiskt att Anna Seim reserverade sig mot beslutet och förordade att ha en oförändrad styrränta. Tillsammans då med kanske den gamla räntebanan. Så spretigt. Är det ett problem när de är spretiga? Det är ju hälsosamt, särskilt med tanke på hur svårt läget är och med tanke på hur oeniga bedömare har varit. Så hade det ju varit snarare anmärkningsvärt om de var eniga, och de hade ju såklart kunnat inte reserverat sig och ändå vara oeniga. Men det är ju hälsosamt att den spretighet som finns i analytikerkåren också representeras i direktionen. Ser vi att Sverige ser ut att må bättre? Är ekonomin på rätt väg helt enkelt? Men jag tycker att ekonomin är på rätt väg, och jag tycker också att vi har fått ganska betryggande tecken under de senaste veckorna, och det är klart vi har sett tidigare ljusglimtar som sedan inte har materialiserats, så man får ju såklart tolka det med viss försiktighet. Men jag tycker ändå att det var att det inte hade behövts en räntesänkning just idag, utan man hade lika gärna kunnat sagt att om det blir som i prognos så levererar vi den i november och fått ungefär samma effekt, men med lite mer trygghet. Samtidigt är det inte större trygghet om man sänker redan nu istället för att vänta till november? Absolut, men om vi skulle få fortsatta inflationsöverraskningar, om man får liksom tvivel om kommer vi behöva höja räntan. Det är det man inte vill. Nu känner sig nog Riksbanken trygga med att med de här momssänkningarna, och de har ju 1% inflation för nästa år. Och det är klart, har man 1% inflation, ja, då kan man ju sänka räntan redan idag. Men man ska också komma ihåg att vi har, de flesta bedömare räknade med 1,5% inflation i år, och nu sitter vi här med 3,2. Så att det är väl där. Jag är inte lika övertygad om att jag själv har rätt i våra prognoser, och därför inte heller att Riksbanken har rätt som de verkar vara. Tack snälla Susanne för att du gästade. Tack.